God morgon och välkomna till Handelsbankens morgonrapport. Det är 29 november, Claes Måhlén heter jag och vi börjar naturligtvis med Omicron, den nya varianten från Sydafrika på coronaviruset. Igår kväll var WHO, Världshälsoorganisationen, ute och menade att det ingenting just nu som tyder på att omikron är farligare än andra virusvarianter, och den sydafrikanska läkare som slog larm om det här förra veckan, hon menar att hennes patienter åtminstone har visat relativt milda symptom. Och samtidigt så säger WHO att det är ju tidigt än så länge, man behöver utvärdera data. Det kan vara så att även de som tidigare haft covid-19 kan bli infekterade av omikron. Men det verkar ändå som att vaccinet tar. Så ser det ut just nu. Vi ska återkomma till marknadsreaktionen. Den är försiktigt optimistisk kan vi säga. Men jag tänkte faktiskt nämna några svenska nyheter också här under helgen. Vi hade ju en dramatisk politisk vecka förra veckan. Gjorde inte något avtryck finansiellt dock, men inte desto mindre så skrevs det historia när Magdalena Andersson först röstades fram som statsminister av riksdagen och sen avgick några timmar senare. Hon kommer att få ett nytt försök redan idag. Apropå det så är det ju i vanlig ordning i sådana här lägen lite blame game. Vem är ansvarig för det här debaclet? Ja, Dadgostar pekar ju rätt tydligt på Centerpartiet. Hon uttalade sig igår i SVT:s Agenda och menar på att Centerpartiet måste välja sida här. Det finns ingen mitten, det finns bara två block. Och kvar i politiken i Sverige så är LO-ordföranden ute på DN Debatt och pekar på att hon vill se högre allmän pension. Pensioner just har ju seglat upp som en till och med kan man säga potentiell valfråga här inför valet nästa år. Och förra veckan, det var ju allt fokus, framförallt i fredags då, på omikron som det kom att döpas till. Det är en nya virusvarianten, men vi hade ju en hel del också. Förutom svensk politik så nominerade Joe Biden Powell till en andra mandatperiod. Det var ju inte oväntat. Riksbanken hade penningpolitiskt möte där man ju tiltar upp reporänteprognosen under loppet av 2024 redan i Q2 lite tidigare än förväntat. Och på datafronten hade vi ju fortsatt ganska starka inköpschefsindex, preliminära sådana för november månad. Och vi kommer ju få mer sådana den här veckan. Men innan vi pratar om det så ska vi naturligtvis titta på marknaden. Som sagt, det är ju full fokus på denna virusvariant från Sydafrika. Och rekylen än så länge när vi handlat i Asien är, ska vi säga, måttligen då. Det som kanske var mest i fokus i fredags, det var ju oljepriset som ju föll dramatiskt, inte inledningsvis men under loppet av dagen. Och kom ihåg att vi hade Thanksgiving i torsdags i förra veckan i USA, vilket innebär att många amerikanska marknadsaktörer ju var lediga i fredags. Så tunn handel, också korta marknadsöppnanden. Det ska man ha med sig när vi går in i måndagen. Men ändå $10 ner i fredags i Brent från 82 till 72 där det var som lägst i fredags. Och så stort fall har vi inte haft sedan pandemin satte igång våren 2020. Och nu är vi omkring 75, så $3 upp ungefär, men ganska ordentligt ner då fortfarande från i fredags. Och apropå oljan så flyttar OPEC plus sitt så kallade tekniska möte som var planerat till idag flyttas till onsdag, och det är för att man ska få tid här att utvärdera händelseförloppet. Men vi hade ju dramatik på många områden. När oljepriset rör sig mycket så brukar ju råvaruvalutor, och där har vi den norska kronan, röra sig, och det gjorde den också i fredags. Vi var uppe på som högst 10,29 i Euronoki och nu är vi 10 öre ner, och ungefär samma rörelse i svenska kronor mot euron, fast då flyttar vi upp hela krossen 10 öre. Så vi var uppe på 10,38 som högst i fredags och nu är vi strax under 10,30, står och wobblar där. Och börser då? Ja, Eurostox var ju ner nästan 5%. Jag tror det var 4,7 i fredags vid stängning. Och terminen just nu är upp 1% bara, kanske vi ska säga då. Så att det är just avvaktande som är temat när vi går in i måndagssessionen.
Och tittar vi på också andra marknader så var det ju faktiskt ganska ordentlig rörelse även i krediter. Ordentlig i alla fall om vi jämför med hur otroligt lite volatilitet det har varit på kreditmarknaden. Framförallt för investment grade ska jag säga. High yield, inte minst i dollar, har ju rört sig lite mer och vi är ju uppe nu på de högsta spreadarna i high yield-segmentet som ju framförallt är energirelaterat i USA ska vi säga, som vi har haft här under loppet av året. Och apropå energi så kommer vi nu att idag notera nya rekordnivåer för elpriser i Sverige. De har ju klättrat högre under loppet av förra veckan och kommer att printa mycket, mycket högt här. Och det är i vanlig ordning kombination av olika faktorer. Naturligtvis energipriser generellt i Europa, i världen är höga. Det importerar vi. Sen har vi ju det här när vi pratar grön energi så är det ju en hel del mer beroende idag av vindkraft och just nu är produktionen låg. Vi har ett högtryck som ju känns också. Det är kalla temperaturer just nu över Sverige. Så att flera faktorer som driver detta och som håller då elpriset inte bara högt utan på rekordnivåer. Och det tar oss in i veckans agenda. Vi har en hel del data att betrakta. Vi är ju nu om några dagar bara på onsdag närmare bestämt går vi in i december och ni vet ju att då innebär det en ny månad med ny data för inköpschefsindex, de länder som inte har rapporterat och även amerikanska ISM och sen avslutas ju såklart veckan med amerikanska sysselsättningssiffror. Men redan idag så hinner vi få data för svensk BNP. Det är andra gången vi får det. Vi har fått ett flashestimat och det ska ungefär förväntas i alla fall visa samma sak nu idag när vi får fulla siffror 4,2% upp Q3 jämfört med Q3 2020. Och dessutom får vi inflation från Tyskland och nu är det ännu högre siffror som ska rapporteras. 5,5% för tysk inflation och där har ni ungefär en procentenhet som är relaterat till momshöjningar. När vi får de europeiska siffrorna imorgon så ska vi ner då en procentenhet till 4,5% förväntas under loppet av för november. Och när det gäller då de siffrorna som får sägas ändå bli mest intressanta för veckan, det blir amerikansk arbetsmarknadsdata. Den var ju stark får vi säga i oktober med en total print på 531 000. Nästan exakt samma förväntas nu. Det är alltså ökning mellan oktober och november 535 000. Och det ska då också ge en nedgång i arbetslöshet, 4,5% där. Och sen har vi ju det här som är det stora frågetecknet för amerikansk arbetsmarknad. Hur ser det ut med arbetskraftsdeltagandet? Den var på 61,6% i oktober, förväntas ticka upp en 10-del. Och där kan man väl säga att så har förväntningarna sett ut mina vänner under lång tid. Nämligen att det här ska börja vända upp. För vi har ju just avsaknaden av återgång till arbetskraften och så småningom till sysselsättning har ju varit den felande länken i den här återhämtningen. Det gäller framförallt sektorer som har drabbats hårt av pandemin, tjänstesektorn, låglöneyrken, alltså besöksnäring, restaurangnäring och så vidare. Det här är ju risken nu att det blir ytterligare en smäll och det där har vi ju sett hur de olika vågorna i pandemin har drabbat just den här sektorn. Ni som sitter med morgonmötesmaterialet, ni ser det här i slutet av presentationen där vi just har dragit antal patienter på amerikanska sjukhus med covid. För det där verkar öka igen lite oroväckande. Det är ju då delta-varianten som fortsätter att spöka i amerikansk sjukvård. Och det där har haft en tendens då att mildra återgången till sysselsättning i just de utsatta sektorerna. Det här är någonting som Fed håller koll på för man vill ju se att alla kommer tillbaka till sysselsättning. Alla som var i sysselsättning före pandemin ska tillbaka dit innan Fed är helt nöjda. Och det som ju är det som kan sätta käppar i hjulet för Fed är såklart inflationsdata och där spelar ju energin en inte obetydlig roll. Så mycket att hålla ögonen på här under loppet av veckan. Vi ska också bara nämna, jag sa ju det, vi får ju inköpschefsindex för de som inte har rapporterat, ja även de som har rapporterat men de blir ju inte riktigt lika intressanta. Och där kommer ju Kina vara kanske extra intressant som ju där vi har en som vi tänker nedåtgående trend när det gäller tillväxten och det är frågan om det kommer bekräftas då av siffrorna som vi får under tisdagen och onsdagen från kinesiskt håll. Med det så
stannar jag för denna måndag och önskar er naturligtvis lycka till under veckan.